Det är ett post här, vet du vad? Danmark. Vad heter posten då? Ja, vi ska, jag frågar en människa bara. Vad fan. Ah, okay. Så fort jag ser någon när man säger så, så, yeah, centrum, yeah, yeah. Så frågar vi någon, vet du. Ja, är detta så? Ja, men. Det är vi bara runt. Ja, ja, visst. Porissa. Porissa heter de företagen. Vi köpte biljett. Oh. Vad är det? Gammal? Tågstation. Tågstationen? Okej. Här är fint, gamla stad. Är det gamla stad? Åland har vi framför oss nu. Åland? Ja, polack. PL. Aha, den. Oj, oj, oj. Jag vill inte fråga om man känner Sylvester. Magdalena. Magdalena. Visst är ni Magdalena och... Vad heter han? Sylvester. Åh, oh, fint här. Så då. Och där också. Vad ska du säga? Där, nu ser jag. Det är ingen aning. Jag vet inte vad det heter. Vi ska... Fittbotten. Gamla stan. Nej, nej, kan inte. Den är det, titta. Ja, där jobbar bra. Nej. Vet du var det ligger en post någonstans? Det var fint. Poststation. Varför? De vill ha min... Om jag öppnar min internet, de skickar mig igen, vad heter den? Jag ofta inte... Kanske de skickar mig extra betalt den här. Copenhamn vid skogen. Kommer inte igen. Vi ska vi se. Vi följer kartan nu, vet du. Okej. Vi kommer upp på en stor väg. Eleganten IKEA. De hade IKEA där. Vi kommer upp på en stor väg. Stora vägen igen. Okej, bra. IKEA Köpenhamn. Är det Köpenhamn här nu? Nej. Ja. Är det Köpenhamn nu? Det är den, Jenny. Det tar en stund. Okej. Det tar en stund. Jag ska filma lite. Den här shoppen. Stor står detta, vet du. Ja, den här står. Ja, mycket större än bara. Oj, oj, oj. Vad fint den här. Välkommen. Aha, samma. Är dubbelt så stor. Dubbelt så stor, oj. Oh. London. London är det här. Ah. Nej, nej, nej. London är stor. London är mycket större. Mycket större än London, tror jag. Simo är större än detta. Simo City är större än det här. Nej, Magda, nu är det större än det. Jag får bli där så jag ser kameran. Du tar den på spegeln. Okej. Okay. Okej okay, då, vad är det den här då? Reklam. Åh, titta, det är så många bröd. Oj, skjut det. La, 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 la. Vad är det? Andel post. Okej. Stannar i Milan. Och nu fortsätter vi. Till... Är det Köpenhamn? Köpenhamn är det här. Ja. Är det i Köpenhamn nu? Nej. Nej, ja, det är inte det. Inte igen. Inte det, inte riktigt här, va? Okej då. Okej då. De stora centrum här. Vad är det centrum heter det här centrum?
aning om vad det heter du och... Vänta lite, jag ska läsa. Syndrom hos Osterhage tror jag. Så många... Vin stod det där. Ser du post någonstans? Vi får se om vi såg den här posten. Jag listade den, inte post. Vad heter den här posten? Restaurang, nej inte den. Let's go deliver, let's go deliver. Vad är det, let's go deliver? Radio SB. Radio 24. Om du tar upp din GPS så kollar du efter post. Ja, du kan kolla din GPS då. Ja. Din telefon.